Dag 350. Idag kommer det många nyheter från Donetskregionen. De ukrainska, brittiska och amerikanska underrättelsetjänsterna är alla överens om att ryssarna planerar att inleda sin stora offensiv i slutet av denna vecka. Till dess förväntar sig ryssarna att skapa kaos i frontlinjen genom att kollapsa det ukrainska försvaret i Bachmut eller någon annanstans. Ryssarna misslyckades dock med målet då flera ukrainska nyckelpositioner håller och hotar undergräva och fullständigt förstöra alla ryska planer. I ett försök att hålla tidsfristen beordrade det ryska kommandot att det skulle angripa absolut alla ukrainska positioner i Donbass, nonstop. Men här kommer hur det de facto översattes till händelser på fronten. När det gäller Avdiivka-regionen berättade förra gången att ryssarna överraskade ukrainarna genom att inleda en attack över isen, vilket gjorde det möjligt för dem att anfalla den svagaste punkten i den ukrainska försvarslinjen för att etablera kontroll över den östra delen av den ukrainska försvarslinjen. Under de kommande tre veckorna har ryssarna försökt att expandera mot norr och väster, men som vanligt går stegvisa framsteg i Avdiivka-riktningen extremt långsamt. Ryska källor rapporterade att deras kapacitet i denna region begränsades av intensiv ukrainsk artillerield. Ovanpå det, om vi tittar på den topografiska kartan, kan vi se att det finns två kullar framför denna bosättning, och det var precis där ryssarna försökte flytta in så snabbt som möjligt som en del av inringningsoperationer av Avdiivka. Men på grund av kullarna, den omfattande förekomsten av skyttegravar och närheten till Avdiivka-gruppens huvudsakliga försörjningsnav samt det faktum att ukrainarna tilldelat flera soldater för att stabilisera frontlinjen uteblev överraskningen, och ryssarna lyckades inte med att bryta försvarslinjen utan det fastnade. Idag utvecklade ryssarna en ny plan och inledde intensiva attacker längs hela Avdiivka-fronten. De attackerade ukrainska poster i Pervomajske, Kamjanka, Podajne, Opidne och till och med Avdiivka själv. Att döma av attackernas riktning är det tydligt att de inte planerade att anfalla mot det ukrainska försvaret någon annanstans. Ryssarnas huvudmål var bara att skingra de ukrainska trupperna till koncentrerat nära Siverne. Detta är en mycket kostsam taktik, eftersom att attackera Avdiivka framifrån helt enkelt är ett självmordsuppdrag. Men ryssarna har råd med det, eftersom de har förflyttat många mobiliserade soldater till Donbass. En av de saker som Ukraina kan göra och faktiskt gör för att begränsa ryssarna från att använda alla sina resurser är att skapa logistikproblem genom att ständigt utföra HIMARS-anfall. Genom att kontinuerligt förstöra ammunitionsförråd som ligger nära frontlinjen skapar det kortsiktiga underskott och tvingar anfallsenheterna att ransonera sin ammunition tills nästa leverans kommer från de bakre reserverna. Idag genomförde Ukraina ännu ett anfall och förstörde en ammunitionsdepå i Donetsk vid den tidigare biografen. Sedan den senaste bevakningen av denna region har Ukraina konsekvent riktat in sig på de viktigaste logistiska naven och baserna i regionen. Ilovaisk, Kartsysk, Makivka och naturligtvis Donetsk. När det gäller Volodarområdet återtog Ukraina initiativet. Förra gången berättade jag för er att Ukraina framgångsrikt hade drivit ut ryssarna från den östra byn och att ryssarna också misslyckats med anfall mot kolgruvorna. Jag berättade också för er att Ukraina i Volodar intog en mer passiv position, eftersom det var i rent försvar, medan de flesta attackerna utfördes från kolgruvorna. Just nu har situationen förbättrats än mer och Ukraina i Volodar har blivit mer aktiva. Ryssarna ger inte upp och de fortsätter att missbruka sina styrkor för att attackera den östra byn. Dessa attacker måste inledas över fältet, varför ryssarna började använda följande taktik. De skickar en massa små infanterigrupper för att komma så långt nära trädbälten som möjligt. Sedan skickar de flera infanteristridsfordon under skydd av rökgranater, för att sedan etablera sina positioner ännu närmare. Hittills har det varit en enkel resa. Ukraina överväldigar dem med artillerield och eliminerar dem i ett slag. Ryska källor bekräftar att antalet ukrainska motattacker har ökat. Ukrainska källor rapporterar att ryska styrkorna förlorade upp till 30 pansarfordon under dessa attacker. Vissa källor lade nyligen upp filmer och bilder som bekräftar ukrainska anfall och motattacker. Sammanfattningsvis beordrade det ryska kommandot sannolikt fortsatta attacker mot Volodar, trots att det ser ut som att taktiken misslyckas. Eftersom ryssarna flyttade tiotusentals mobiliserade trupper till fronten har de helt klart råd med stora förluster. Deras huvudsakliga mål är att bryta igenom ukrainska försvaret, åtminstone någonstans. Det är nödvändigt för ryssarna att kollapsa en frontlinje, eftersom det skulle tvinga ukrainarna att använda sina reserver i ett försök att stabilisera frontlinjen. När väl ukrainarna inte har några tillgängliga reserver kommer ryssarna inleda sin huvudsakliga offensiv. Men än så länge fortsätter Volodar, Avdiivka, Bakhmut och Siversk att stå emot, medan ryssarna får ont om tid att inleda offensiven inför regnperioden. Möjligheterna minskar stadigt, vilket tvingar ryssarna att offra tusentals soldater per dag till döden och svåra skador, bara för att sätta villkoren för deras efterlängtade offensiv.
Vi hörs i nästa rapport.